And now, latex egentligen. The corsets. Vi skulle vilja veta, vad menar du egentligen med hjältemod? Vad är det, vad är det, vad är hjältemod? Visa oss en hjälte, säg vad är han som stod med sitt svärd i bälte? Att slå dem som är mindre med en gummibatong. Att haffa folk på stan för att de sjunger en sång. Att mota lilla Island och sen sno deras torsk. Att driva med en människa för att han är norsk. Att klippa folk på käften så det skvätter av blod. Ja, det är modigt, säger du, men det är inte mod. Att skriva tidningsledare om ordning och lag. Att kräva att någon annan ska ta hårdare tag. Att flyga i ett bombplan med en starkares rätt. Att ha ihjäl en massa folk man aldrig har sett. Att fighta som man rätta gör i varje episod. Står och ryter fram ett marsch. Då vänder man på klacken och så går man hem igen. Det är mod. När dåliga kamrater sjunger hela går. Då tar man upp en annan bit och dricker ingen sprit. Det är mod. När modet säger tajta in så pannband från Tibet. Då struntar man i det och går omkring i plommonstop. Det är mod. Råkar hamna i en hop av nykterister som går kring med plommonstop. Där struntar man i det, tar fram sin pappa från Tibet och tar sig väl en tår och sjunger hela en gård. Att våga vara lite feg.